Mina damer och herrar, på scenen ikväll, David Waldfågel, Anna-Lena Brundin, Lasse Karlsson, Ali Hussein och på begäran Jesper Odelberg. Jag reser runt mycket i Sverige och sådär. Jag var i Ludvika förra veckan. Är det någon som är från Ludvika? Och erkänner det direkt sådär. Ja, men det, alltså Ludvika är... Jag har ju fått stryk av några konstiga anledningar, men Ludvika tror jag var... När jag kom till Ludvika så står det en gigantisk dörrvakt 2 meter bred mellan ögonen. Va? Så, vänta, vart fan är du på väg? Jag tänkte gå in. Ja, det kostar 100 spänn. Jaha, ja, okej. Fan, vad dyrt det var. Ja, det är för att Ali Hussein ska upp till det här. Då. Ja, okej. Men då så... Vem fan är det då? Ja, du vet inte det. Då kan du dra åt helvete. Så sen verkligen... Och sen, efter föreställningen... Då kommer han fram den där. Du, fan, vänta. Det var en grej jag måste fråga. Jaha. Ja, du var rätt kul, fan. Men du vet, det är en grej jag undrar om dig som jag undrar länge. Jaha. Ja, du får lov att inte bli förbannad nu, för det här är ganska personligt. Ja, nej, men fråga på. Och kan du backa med fyrhjulssläp? Nej, sa jag, det kan jag inte. Och då fick jag stryk, alltså. Och det... Nej, men det kan man liksom inte... Man får mycket stryk av konstiga anledningar. Jag fick stryk förra år, ett år sedan, 30 november, fick jag stryk om några skinnskallar. Vi tycker inte om dig. För du är svart. Ja, jo, det stämmer. Vad fan ska ni göra det då, har ni tänkt? Slå dig gul och blå. Jag heter då som sagt Anna-Lena Brundin och är något så ovanligt som tjej. Här, när man är tjej och stand-up-komiker, så får man ofta uppträda på Kvinnokan-mässan. För det får vi i alla fall, för det menar jag, det är inte så många och man får ju inte ha några män där. Och nu sist så brann ju, nej det brann inte, men det var värre än så, det blåste sönder hela jävla mässan, Karlskrona. Och där hängde då Kvinnokan-banderoller söndertrasade över de här hoprasade utställningstältet där det stod Kvinnokan. Det var pinsamt. Och då skulle jag uppträda för styrelsen på kvällen och det var rätt låg stämning. Och då tänkte jag, gjorde jag en analys av namnet Kvinnokan. Tänker jag, kvinnor kan, varför säger vi det? Jo, det är för att vi måste ju hävda att vi kan, liksom barnet. När min son leker med cigaretttändaren så säger han, jag kan. Ja, du kan kanske, visst kan du det, men du får inte, säger jag då. Och det är väl det det går ut på. Vi kan, men får inte. Och så länge vi inte kan bli statsminister, så länge vi inte kan få lika lön för lika arbete, så länge vi inte kan bli vd för en bank, så måste vi hävda att kvinnor kan. Men när vi väl kan det, då kan vi heta kvinnokunde. Det finns en del sorts människor som jag inte förstår. Det är, man ser dem ibland på stan. Det är de här som är... Amabi, amabi, amabi. Amabi, amabi. Varför gör de det? Är det för att komma ihåg var de bor, eller? Och hur är sådana människor när de är ute och ska handla i affären och säger Hanna mjölk, Hanna mjölk, Hanna mjölk. Så kommer de av sig där och säger Hanna mjölk, Hanna mjölk. Hanna mjölk, Hanna mjölk. Springer de hem igen för de ingenting handlar med det? Nobelprisen är väldigt aktuella nu. Jag tyckte det var skönt att... litteratur, vad hette hon nu då? Vad hette hon nu? Szymborska! Jag tyckte det var hennes tur i år. Jag tyckte det var hennes tur redan förra året. Men nej, okej, i år var hennes år. Szymborska, det känns så skönt. Man har så mycket material om Szymborska också som står upp på mig kanske. Jag kommer att äta på stan och träffa Szymborska. När ska en kändis få Nobelpriset? Det är så mycket kändisar som skriver böcker, Lillbabs. Och kan få det, eller... Ja, alla avhoppade poliser, Hans Holmér, Björn Eriksson. Han skrev en bok, det tycker jag är fint. Vet ni vad hans bok heter? Björn Kramar. Vad är det för jävla bögpolis? Vadå Björn Kramar? Ska man bli trygg då som människa? Inte råna banken. Nej, kom hit istället. Kom hit.
Snart skriver Marja sin en bok. Nej, han skriver två böcker. Och tar betalt för fyra. Ja, hejsan. Jag jobbar som läkare. Hej, David Wallfogel heter jag. Det har pratats mycket om sjukdomar och så vidare. Det gör det ju ofta i alltså, så här som de tänkte att det var kul om det var en läkare som berättade lite grann om det. Hej. Nej, bekant men bara. Hur står det till? Ja. Jag har betalt för att fråga som är läkare. Hej, hur mår du? Jättebra. Ja, du är lite rödöd, men det... Ja, det luktar gaser här. Har du, är det... Hur mår ni då? Ja, fint. Ofta när man frågar folk hur de mår så säger de alltså att de mår bra och sådär. Men det, jag vet liksom, ni har lite problem med håravfall och sådär va. Och liksom det är lite olika, och det är lite åderbråck och det är lite rödaktighet och sådär. Och lite allergi. Och sen så rent statistiskt så är vi cirka 200 personer, så finns det också en galning här också. Undrar vem det kan vara. Nej, men när jag var på fest häromdagen faktiskt, och det var jag faktiskt, som jag lekade så här, och det, alla hade så jävla kul va, och det är alltid samma sak. Jag går på fest och folk går omkring och liksom och roar sig och så där va, och jag som lekare går någon slags jävla rond va. Det är liksom man går omkring, de frågar, kom fram. Ja, men de ska fråga dessa grejer. De kom fram en och frågar så här: "Ni lekare, varför skriver ni så slarvigt?" Typ. Och, ja, men det är så att, vad fan ska jag svara kärringen? Jag blir så jävla förbannad. Jävla kärring. Så jag sa sådär liksom att hur skulle du skriva om du hade fri tillgång till 95% i sprit på jobbet? Ja, jag kan få en del andra frågor också. Det var liksom en kvinna som kom fram en gång och frågade så här ja, kär, ja, nej, men en kvinna fast frågade så här ja, du, finns det något samband mellan anus och ögat? Och jag hade liksom aldrig läst, jag vet, kanske något man har missat, jag vet, så för att säga, varför undrar ni det? Jag är artig va, jag är läkare, jag kan inte tappa stilen. Och då så sa han så här: "Ja, varje gång jag rycker hårstrån i stjärten så rinner det röga." Ja, jag vet inte. Det är inte många invandrare som kör taxi. Det är fan bara invandrare. Det är helt sjukt. Man kommer inte in i taxibilarna. Ordet svart taxi har fått en helt ny innebörd. Nej, men det går inte att komma in till så här: "Tjena, är du ledig?" "Nej, jag jobbar." Ja, just. Jättebra. Kanon va. Nej, men det är helt hopplöst. Jag ska berätta. Visst är det en härlig känsla där när någon säger något dumt och så kommer man på vad man ska säga direkt. Visst är det härligt? En gång kom jag på vad jag skulle säga 4 år för sent. Nej, jag måste få berätta. Jag var i USA för 5 år sedan. Eller åkte dit för 5 år. Jag kom hem för 4 år sedan. Alltså var jag där i... Nej, jag ska inte vara dum mot dig. Så är blå. Skit i det. Jo, jag kom till Arlanda då. Och det här var innan vi hade så mycket invandrare i Sverige. Så det fanns inte så mycket taxibilar. Jag var bortrest 1 år. Klockan är 2:30 på natten. Det är jätteförsenande. Det står en bil inne. Jag har 150 spänn. Då var det fastpris från någon som var på 160 spänn. Nej, jag tänker inte köra det. Men snälla, alltså, det får 10 spänn. Snälla. Nej, du får vänta på flygbussen. Jo, men klockan är 2:30, den går 7 i morgon bitti. Nej. Så jag har flygit 19 timmar, vi är jätteförsenade. Han kommer inte få några fler kunder, för vi var sista planet. Nej, du får... Ja, men du, jag har dollar, du får 100 dollar. Det är 8 eller vad då, 800 spänn. Nej, du får vänta. Jag bara sitter där och väntar på flygbussen. Sitter jag och tittar på taxikamaren, han står där i 2 timmar. Sen åker han tom in till stan. Och då tänker jag så att han och jag kommer ses igen. Och då ska han få en taxfri påse uppkörd i någon lämplig anatomisk öppning.
Och så kom jag till Bromma flygplats för ett halvår sedan. Och det är jättemycket taxibilar, för Bromma ligger nära Hallunda. Och det är så här. Och nästan längst bak i den här kön står ni vet vem. Så det går fram till första bilen och säger: du, vad tar du in till stan? Ja, det kostar 150 spänn då, fastpris från Bromma. Ja, jättebra, säger jag. Du får 100 spänn, sen sätter jag på dig när vi kommer fram. Så här. Så jag tog nästa bil, vad tar du in? Ja, det kostar 150. Ja, men du, 50 spänn, så suger jag av dig när du kör. Så och de blir bara argare och argare, va? Sen kommer jag fram till, ni vet vem. Och så, vad tar du in till stan? Ja, 150 spänn. Kanon, så jag hoppar in i bilen. Och så åkte vi förbi den här kön. Där alla hans kollegor... Vet ni, det här ordet har det stått väldigt ofta om våra hjärnor. Och det står det att mannens hjärna slits fortare än kvinnans. Har ni läst det? 6 år fortare slits den minst. Och det är inte för att han tänker mer, utan det är för att han tänker på samma ställe hela tiden. Jävla problem. För det gör att han tänker här och nu väldigt kortsiktigt och projekthandlar hela tiden. Allting är projekt. Men hon tänker på många saker samtidigt och tänker framåt. Om hon ska ta bussen om 5 minuter, hon säger oj, lite tvätt, så slänger hon in den och så springer hon till bussen, och då var det värt, för då är det tvättat när hon kommer hem. Men han tänker ju då buss, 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 och går till bussen. Det gör att det blir inte så tvättat, men då istället kanske någon gång när han är ledig och känner, se tvätten, wow, tvätt, jag är ledig, jag har inget att göra, jag ska tvätta, projekt, tvätta så in i helvetet, hallå, jag tvättar, sådär va. Då märks det att han tvättar, så får han beröm för att han tvättar, och det får ju aldrig vi, för att vi gör allting i förbifarten, det är problemet, allt vi gör är för honom alltid redan gjort, och för att tro att det är han som har gjort det. Men vi brukar ju ha läkarfester, liksom typ sådär. Och det är lite skönare, va? För att då är det sköterskor och läkare bara. Och vi liksom känner varandra, man slipper det här, liksom alla konstiga frågor. Man slipper liksom ta på folk och känna på folk som har gips. Och man liksom kan dansa utan att det är någon som haltar. Utan det är liksom, det är skönt på något sätt. Och så var det då liksom en tjej då, som jag är lite privat ikväll, om det inte stör. Nej. Och då gick jag in med henne då i linneförrådet och ja, men det är liksom rätt klassiskt där vi går in. Och sen så var det då sån här, ja, jag gjorde sån här improviserad mammografi. Precis innan jag skulle ta tempen på henne, va, då liksom säger hon så här: nej, men det är det för någonting, jag är gift. Och liksom, jag blir så förbannad, för att jag sa det, det står ju på dig, tillhör landstinget, va. Men i alla fall, den här hunden, han måste ta sin medicin, han har epilepsi, det är lite tragiskt i och för sig. Men då har jag fått en liten medicin så här, för djur, en tablett dagligen, en tablett 2 gånger dagligen åt hund mot epilepsi. Och sen så är det en sån här röd triangel på. Och de av er som har körkort, så vet ni det, att det betyder att man alltså inte får köra bil i samband med att man har intagit den här medicinen. Och då frågar jag mig, under vilka sammanhang får en hund köra bil? Jag har skaffat körkort nämligen. Det var faktiskt jävligt svårt. Jag trodde det skulle vara lätt, för jag är ju invandrare och sådär. Och jag har ju kört taxi 6,5 år. Men det är sådär, men vad är det man får lära sig på svenska körskolor? Det är bara skit. Jag vet inte vad den skylten betyder. Se upp för älg 0-500 meter. Men så stora älgar finns det inte i Sverige. Så jävla dumt. Men man vill ju lära sig de viktiga grejerna i trafiken, eller hur? Det som man behöver kunna. Hur man ser ball ut när man röker i bilen och sådana grejer. Nej. Ser du vad det står där? Ja, det står 90. Jag vet ju vad det betyder. Att jag får köra 90. Det fattar vilken idiot som helst. Jag är inte dum i huvudet liksom. Är man 2 i bilen får man köra 180. Alltså det är inga... Det är så jävla dumt.
så händer det så dumt. Jag blir stoppad av polisen när jag är ute och övningskör. Man står sån Gestapo-apa i sin nya fina uniform. Nu vet du deras nya uniformer är jättefina. Så, har posten kommit? Nej, förlåt. Men stopp! Så, ja, vad är det? Du stannar inte. Va? Du stannar inte. Ja, jag står ju här. Ja, men inte förr. Nej, men det var ju nu du stoppade mig. Så, ja, men du stannar inte förut. Nej, så, men du stoppade mig nu. Ja, men vi stod här borta i kurvan med laser. Ja, du stannar inte. När vi invandrare ser ett lasergivär, då stannar vi jävligt sällan, kan jag säga. Då kör vi väldigt snabbt därifrån. Fy fan. Det var därför jag missade min andra uppkörning. Jag duckade vid vartenda rödljus av alla vägen. Sen på sista uppkörningen, då kommer det en sån kuggfråga. Du vet, en sån. Kan du göra rätt tecken i rondellen? Nej, det var helt fel. Jag vet inte om ni kommer ihåg att de byggde en moské i Trollhättan. Minns ni det? Det var jag och Neger Greger och Bogdan som fixade det där. Och det var det, vi åkte ner dit till kommunalfullmäktige så här. Du fitta, vi vill ha en moské här plötsligt som fan. Ja, nej, men nu finns det inga pengar till att bygga. Du, det är fint kommunalhus du har. Trist om det händer någonting här. Jo, nej, men vi har inte råd att bygga. Du, om du inte bygger den jävla moskén, jag ringer Expressen, säger du rasist. Och så bygger de moskén i Trollhättan. Och vi blattar bara, ja! Ny innebandyhall. Ja, jag har då flyttat till Paris. Jag vet inte om det syns på mig att jag har gjort det. Sådär. Nej. Nej, men det har jag gjort. Pushat BH har jag köpt där. Fan, vilket lyft det är. Det är helt fantastiskt. Är det någon som har en sån? Som vill visa? Du har en. Jaså. En man här som har jag män har ju också bröst ibland. Men det är fantastiskt att ha uppfunnit så mycket nu för oss kvinnor. Push-up strumpbyxor, push-up trosor och olika slimmers, shape, kläder och sådär va. Och jag bara längtar efter den dag de uppfinner push-up kalsonger. För det finns ju inte. Sen är det väldigt trevligt. Att man blir på gott humör i Paris för att de är så otroligt artiga. Det är inte borgerligt att vara artig i Paris som det är här. Så man kan gå in i en affär och så säger man bonjour. Det måste man säga. Det säger alla hela tiden. Till alla människor som är där, bonjour säger man. Sen kan man titta lite på kläder om man vill. Det kan man ju bara skita i. För sen när man går säger man au revoir. Så håller man på så man går ut i affären. Bonjour, au revoir. Och man blir så glad. Det borde prova. Men det kan man inte göra här. Bara gå in på Konsum. God dagens. Man skulle alla tro man var ett fyllo. Det var inte. Annars är det väldigt lortigt i Paris. Jag vet inte om ni har varit där, men man hinner knappt se på Eiffeltornet och sånt. Så man måste titta neråt. Det är viktigare än att titta uppåt. För jävlar vad de bajsar hundarna. Där det är 6000 benbrott om året bara för att folk halkar i hundbajs. Det är sant. Det har tagit reda på. Jag blir så förbannad. Barnen får inte göra någonting. De får inte springa i parkerna. De får inte leka med bollar. Ingenting får de göra. Stryk får de. Jag kallar det för EU-dasken. Men hundarna. Hundarna de får göra. Vad fan vi. Så när min son vill ut och går på stan och han är bajsnöjd. Då säger jag. Gör det på gatan. Säger jag. Det tycker jag. Sen träffar man många intressanta människor i Paris. Det är många. Ja. Fina människor som åker till Paris. Och när jag satt på flygplatsen Charles de Gaulle, där träffar man de flesta. Man kan sitta där länge och fika och titta på folk. Och sist jag satt där så kom prinsessan Victoria. Vet du vad hon sa? Hon sa hej. Till mig. Fast jag sa hej först. Där, ni är ihop. Ni två. Hur länge har ni varit ihop? 5,5 år, det är allvarligt. Ja. Har ni börjat prutta? Ja, men för det är väl det. Har man börjat prutta, då är det allvarligt, va? Då är det IKEA-varning. För det är ju så, när man precis har träffat en tjej, man pruttar inte gärna. Man gör inte det. Man försöker liksom hålla sig, va? Det gör inte så gott intryck. Sådär. Men så är det då jobbigt, för att i början vill man ju träffas väldigt mycket. Då kan man bli alldeles konstig i magen, så här. Kan ni med bli så här, kan hon inte gå nu så kan jag få skita i fred? Så försöker man hitta pruttfria områden så här.
pruttar i bilen och sånt där. Alltså i början, jag vågade inte ens gå på toaletten. Nej, och om jag gjorde det, då satt jag på en skiva eller något så här. Hög volym eller satt där inne och visslade eller någonting. Och om det var riktig panik, om det var riktig panik, och då höll jag för öronen. Strutsvarianten. Kom man ut efter att gå. Var inte jag. Men så kommer man till något ställe i förhållandet, 5,5 år kanske, jag vet inte. Nej, jag tror att det är tidigare oftast. Det kan vara vilken dag som helst, man helt plötsligt... Så är det okej! Hon känner igen sig väldigt mycket där. Okej. Ni skiter på som fan. Ja, men det... Helt plötsligt är det okej och lite charmigt till och med så här. Ja, det är vi pruttar ihop så här. Men patienterna kommer in liksom i då akuten i Sverige, va. Så det, jag menar, i Amerika som man kollar på de här serierna, va, då liksom väntar 5-6 kirurger och liksom syrror och liksom de håller på skalpellerna och in och ut och det är musik och de skämtar och håller på och det är dörrarna flyger upp och ner och liksom in och ut och så här, va. Och så kommer man liksom till en svensk akutmottagning med ambulansen, va, om man följer med som läkare, och då är det ingen där. Nej, men liksom det är så, man ska trycka på någon jävla knapp liksom. Fast man har varskor för att det är inte där, så sen trycker man så här och då är det någon som svarar, någon undersköterska från Värmland som jobbar i kassan så här. Vad gäller saken? De släpper liksom inte in vem som helst, det är jättehårt så där. Och så säger man att det är akut patient har blodtryck 13 genom 2 liksom så här, typ så här. Ja, men det är inte bra alls. Och då så här typisk kommentar. Har ni patientbrickan? Jävla jobbigt, va. Det kan ju ta så lång tid. Och det är klart, patienterna är ju inte dumma. De fattar ju liksom vad det är frågan om. Jag menar, och då, det är klart att man får ju den här frågan. Är den här operationen farlig? Och då brukar jag svara som det är, va. Ja, för dig, men inte för mig. De som har skrivit barnböcker och barnvisor i Sverige de sista 500 åren, de har rökt väldigt mycket heroin. Det säger sig själv för fan att man inte kommer på en grej som storhemulen för att knarka rätt länge, va? Nej. De har suttit, Selma Lagerlöf, Elsa Beskow, Alice Tegner och Astrid Lindgren och rökt på feta holkar. Nu springer ungdomarna på Docklands, förut var de på Mårbacka. Man, fiffa. Jag flög runt på en gås. I hela jävla Sverige. Hur är det, Astrid? Du ser helt väck ut. Ja, det bor en snubbe här med propeller på ryggen. Va fan? Nej, men vad fan? Lyssna på de låtar. Lyssna på de texterna som de här tanterna har skrivit. Bä, bä, vita lamm. Har du någon ull? Ja, men det är klart som fan att han har ull. Det är ett får. Ja, vad fan har de väntat? Så bara, nej, det är syntetmaterial. Jag är från Tjernobyl så att jag har fjädrar liksom. Astrid, du får inte somna nu. Hörru, Linkan. Ja, vi ses i Nangijala. Jag menar, de har sniffat kokain, de har rökt hash, de har käkat speed, de har käkat sådana som asiatiska svampar. Har du sett här kantarell? Hur många i publiken får pengar när det går på krogen? Inte det. Vill ni ha tips? Skatta rullstol! Och det är inga problem för mig att bli full eller om jag nu vill bli det. Det är just för synd om mig. Det är så in i helvete synd om mig så jag blir bjuden hela kvällen. Jag ser att det är ganska mycket kvinnor här ikväll. Det är ju trevligt. Jag är alltid lika trevlig med kvinnor. Själv är jag singel. Bara så du vet. Jag är även
2 år så träffade jag en kvinna. Och när man efter 24 år i Jämmerdalen helt plötsligt ställs inför den praktiska delen i begreppet älskog. Då jävlar alltså. Då blir man lite konfunderad. Först visste jag inte vad det var. Jag fick för mig att det var någon slags skogslåra av något slag. Det var det ju inte alls. Och inte hade det någonting att göra med älgar heller. Som tur var. Och så visste jag inte hur det skulle gå till heller. Men det vet man ju aldrig för efteråt. Men efteråt när man vet hur det går till så går det för att det är jävligt överreklamerat. Man blir bara trött alltså. Nej, dessutom går upp för att kvinnan i fråga bara ute efter en sak. Och inte är det min kropp. Utan mina spasmer.